Lektion 1. Familjens baby. Min yngre bror är familjens bebis och han är van vid att bli bortskämd. Det är vanligt med de yngsta. Tror du att det påverkar hans personlighet? Definitivt. Han är självsäker och utåtriktad, men ibland lite för beroende av andra. Det är intressant hur födelseordning kan forma någons karaktär. Sann. Jag försöker uppmuntra honom att bli mer självständig. Det är ett bra tillvägagångssätt. Syskon kan ha stort inflytande på varandra. Vi är nära, så jag vill hjälpa honom att växa samtidigt som jag är stöttande. Det låter som att du gör ett bra jobb. Familjedynamik är fascinerande. Tack. Det är en lärorik upplevelse för oss båda. Lektion 2. Statement halsband. Vilken typ av tillbehör letar du efter? Jag behöver ett statement halsband och några mångsidiga bitar. Det är en bra idé. Ett statementplagg kan verkligen lyfta en outfit. Exakt. Har du några rekommendationer för vad man kan handla? Det finns en butik i centrum med unik design. Jag kan ta dig dit. Det låter perfekt. Jag skulle älska att hitta något djärvt och iögonfallande. Låt oss åka i helgen. Vi kan göra en dag av det. Jag är med. Det ska bli kul att utforska och hitta något speciellt. Överens om. Låt oss hitta de perfekta delarna för att komplettera din look. Lektion 3. Hudvårdsrutin. Jag rengör, tonnar och återfuktar varje dag. Stor. Det är viktigt att ta hand om din hud. Definitivt. Har du några favoritprodukter? Jag älskar att använda naturliga ingredienser som aloe vera och rosenvatten. Det låter uppfriskande. Hur ofta gör du en fullständig hudvårdsrutin? 2 gånger om dagen, morgon och kväll. Konsekvens är nyckeln. Jag måste prova några av dina rekommendationer. Min hud kan behöva lite extra vård. Låt mig veta hur det går. Hudvård handlar om att hitta det som fungerar för dig. Tack för tipsen. Jag är spänd på att se resultatet. Lektion 4. Sekretessinställningar. Vi bör hålla oss uppdaterade om sekretessinställningar och vara medvetna om riskerna. Överens om. Låt oss se till att vi vidtar nödvändiga åtgärder för att skydda vår information. Jag ska kolla mina sociala mediekonton först. Vet du hur man justerar inställningarna? Ja, jag kan visa dig. Det är viktigt att begränsa vem som kan se dina inlägg och personliga detaljer. Det är en bra idé. Jag kommer också att aktivera 2-faktorsautentisering för extra säkerhet. Smart drag. Vi bör också vara försiktiga med apparna vi laddar ner och länkarna vi klickar på. Absolut. Det är bättre att vara säker än ledsen när det gäller sekretess online. Låt oss göra detta till en vanlig incheckning. Att hålla sig informerad är det bästa försvaret. Överens om. Tack för tipsen. Jag känner mig mer säker på att skydda min data nu. Lektion 5. Livsmedelspåminnelse. Ja, vi har slut på bröd och ägg.
Låt oss inte glömma att lägga till dem i listan. Bra samtal. Behöver vi något mer när vi är i butiken? Låt oss kolla kylen. Vi kanske behöver mjölk och smör också. Jag ska ta en titt. Vad sägs om mellanmål för veckan? Låt oss ta lite frukt och nötter. De är hälsosammare alternativ. Perfekt. Ska vi gå ihop eller turas om att handla? Låt oss gå tillsammans. Det är roligare och vi kan dela på uppgifterna. Låter bra. Jag tar listan och vi kan ge oss iväg snart. Stor. Låt oss göra detta till en snabb och effektiv resa. Lektion 6. Blanda ihop rutiner. Jag försöker blanda ihop mina rutiner och hitta aktiviteter jag faktiskt gillar. Stor. Du kommer att se att det blir mycket mer effektivt att njuta av dina träningspass. Det är vad jag hoppas på. Har du några förslag på roliga aktiviteter? Vad sägs om att testa en dansklass eller vandra? Båda är bra sätt att hålla sig aktiv. Jag har alltid velat testa dansa. Jag kanske anmäler mig till en nybörjarkurs. Det är en fantastisk idé. Det är också ett bra sätt att träffa nya människor. Sann. Jag ska leta efter klasser i närheten och ge det ett försök. Låt mig veta hur det går. Jag ser fram emot att du hittar något du älskar. Tack. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om mina framsteg. Lektion 7. Heja på gatorna. Publiken var fylld av äventyr och ära, och de jublade entusiastiskt på gatorna. Det låter som ett otroligt ögonblick. Vad firade det? Det var en segerparad efter att laget vunnit mästerskapet. Jag kan föreställa mig energin och spänningen. Det måste ha varit oförglömligt. Det var det verkligen. Hela staden samlades för att fira bedriften. Sådana stunder påminner oss om kraften i enhet och delad glädje. Absolut. Det är inspirerande att se hur sport kan föra människor samman. Vi borde planera att delta i ett stort evenemang som det någon gång. Jag vill gärna. Det är en upplevelse som alla borde ha minst en gång. Lektion 8. Online shopping support. Kunder kan beställa och betala för de produkter eller tjänster de köper online och få support genom att klicka på en knapp. Det är det fina med e-handel. Det är så bekvämt och användarvänligt. Tror du att näthandel helt kommer att ersätta fysiska butiker? Inte helt, men det förändrar definitivt vårt sätt att shoppa. Sann. Möjligheten att jämföra priser och läsa recensioner online är en spelomvandlare. Och supportsystemen, som livechatt och enkla returer, gör det ännu bättre. Det är fantastiskt hur tekniken har förändrat shoppingupplevelsen. Låt oss omfamna det bästa av två världar, bekvämlighet online och upplevelser i butik. Överens om. Framtiden för shopping ser ljus ut. Lektion 9. Diffuserande spänning. För att sprida spänningar i utmanande situationer tycker jag att aktivt lyssnande också hjälper. Det gör det verkligen. Det visar den andra personen att du värdesätter deras perspektiv. Exakt.
Det handlar om att förstå innan man blir förstådd. Har du några andra strategier för att hantera svåra samtal? Att hålla sig lugn och fokusera på lösningar snarare än att skylla på fungerar bra. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det håller konversationen produktiv. Det är inte alltid lätt, men det är värt ansträngningen att upprätthålla positiva relationer. Överens om. Låt oss öva på dessa tekniker i våra dagliga interaktioner. Låter som en plan. Kommunikation är nyckeln till att lösa konflikter. Lektion 10. Förhandla om betalningsvillkor. Det låter rättvist. Kan vi förhandla om betalningsvillkoren också? Naturligtvis. Vad hade du i åtanke? Jag tänkte dela upp betalningen i 2 omgångar. Det skulle kunna fungera. Låt oss diskutera tidslinjen för varje avbetalning. Vad sägs om 50% i förskott och resten vid färdigställande? Det är rimligt. Jag utarbetar avtalet och skickar det för granskning. Perfekt. Jag uppskattar din flexibilitet och vilja att arbeta med mig. Mitt nöje. Låt oss se till att båda parter är nöjda med villkoren. Överens om. Ser fram emot ett framgångsrikt samarbete. Lektion 11. Long time no see. Hej, länge inte sett. Hur har du haft det? Jag har varit bra, bara varit upptagen med jobbet och livet. Hur är det med dig? Samma här. Det var ett tag sedan vi kom ikapp. Vi bör skydda oss själva och ta oss tid för dessa samtal. Absolut. Livet blir hektiskt, men det är viktigt att hålla kontakten. Sann. Vad har du sysslat med på sistone? Något spännande? Jag har rest lite och utforskat nya hobbyer. Det har varit uppfriskande. Det låter fantastiskt. Några favoritresmål eller hobbyer hittills? Jag blev kär i vandring och besökte några nationalparker. Du borde vara med mig någon gång. Jag vill gärna. Låt oss planera något snart. Det är fantastiskt att återansluta. Lektion 12. Årstidernas cykel. Sommaren bleknar till hösten, sedan kommer vintern igen. Årstiderna följer efter varandra. Det är fascinerande hur naturen har sin egen rytm, eller hur? Absolut. Varje årstid ger något unikt och vackert. Har du någon favoritsäsong? Jag älskar hösten, färgerna, den skarpa luften och de mysiga vibbarna. Hur är det med dig? Jag är en sommarmänniska. Jag älskar långa dagar och varma väder. Det är rättvist. Det är fantastiskt hur årstiderna formar våra upplevelser och humör. Sann. Det är en påminnelse om att förändring är konstant och naturlig. Låt oss njuta av varje säsong så länge den varar. De har alla något speciellt att erbjuda. Lektion 13. Arvet för framtida generationer. Att skapa ett arv för framtida generationer är så viktigt. Var ska vi börja? Kanske kan vi fokusera på hållbarhet och utbildning. Det är nyckelområden. Det är en bra idé. Att lära nästa generation att ta hand om planeten är avgörande.
Exakt. Vi kan också dokumentera våra berättelser och lärdomar så att de kan dra lärdom av dem. Jag älskar det. Att dela visdom och erfarenheter kan ha en bestående effekt. Det handlar om att plantera frön idag som kommer att växa till något meningsfullt imorgon. Låt oss börja smått men tänka stort. Varje ansträngning räknas. Överens om. Tillsammans kan vi göra skillnad för framtiden. Det här är inspirerande. Låt oss ta det första steget och se vart det leder. Lektion 14. Januari blues. Januari är den första månaden på året och det är vanligtvis kallt i januari. Sann. Det är en tid för nystarter, men kylan kan göra det svårt att hålla sig motiverad. Har du några tips för att slå januariblusen? Jag försöker hålla mig aktiv och sätta upp små, uppnåeliga mål. Det hjälper till att hålla mig positiv. Det är smart. Jag gillar också att planera något roligt att se fram emot, som en resa eller ett event. Bra idé. Att ha något spännande vid horisonten gör kylan mer uthärdlig. Låt oss göra denna januari till en bra sådan, trots vädret. Överens om. Ett positivt tänkesätt kan räcka långt. Nu har vi en ny start och ett bra år framför oss. Lektion 15. The Call of the Millennium. Millennieuppropet fortsätter att vara ett program som din generation för vidare. Det är ett stort ansvar, men också en spännande möjlighet att forma framtiden. Tycker du att vi är på rätt väg med de förändringar vi gör? Vissa områden går bra, men det återstår mycket arbete att göra. Sann. Det handlar om att balansera innovation med att bevara det som är viktigt. Exakt. Vi måste tänka långsiktigt och överväga effekterna av våra handlingar. Det är inspirerande att se hur mycket potential det finns för positiv förändring. Låt oss fortsätta driva framåt och lämna ett arv vi kan vara stolta över. Överens om. Framtiden ligger i våra händer, och vi har det här. Lektion 16. Håll dig motiverad. Att hålla sig motiverad kan vara tufft. Hur håller du dig på rätt spår? Jag ser till att sätta tydliga mål och belöna mig själv när jag är klar. Det är en bra strategi. Bryter du upp dina mål i mindre steg? Ja, det får dem att känna sig mer hanterbara och mindre överväldigande. Jag ska prova det. Ibland tappar jag motivationen när målet verkar för stort. Att bryta ner det hjälper. Och att fira små vinster håller farten igång. Vilken typ av belöningar ger du dig själv? Det kan vara något enkelt, som en godbit eller en paus för att göra något jag tycker om. Det låter motiverande. Jag kommer att börja sätta upp mindre mål och belöna mig själv också. Lektion 17. Testa yoga. Jag har funderat på att lägga till yoga i min rutin. Det är en bra idé. Det är perfekt för att förbättra flexibiliteten och avkopplingen. Jag är dock inte särskilt flexibel. Tror du att jag kommer att kämpa först? Alla börjar någonstans. Yoga handlar om framsteg, inte om perfektion. Det är betryggande. Ska jag gå med i en klass eller prova hemma?
En klass kan vara bättre för nybörjare. Instruktören kan vägleda dig. Bra poäng. Jag ska leta efter en nybörjarklass i närheten. Låt mig veta hur det går. Jag är säker på att du kommer att älska det när du väl kommit in i det. Tack för uppmuntran. Jag är glad att prova. Lektion 18. Kommunikationsstilar. Har du observerat några skillnader i kommunikationsstilar? Ja, vissa människor är direkta, medan andra är mer subtila. Det är intressant. Tror du att kulturell bakgrund spelar en roll i dessa skillnader? Definitivt. Kulturen formar hur vi uttrycker oss och tolkar andra. Det är sant. Det är viktigt att vara medveten om dessa skillnader för att undvika missförstånd. Exakt. Aktivt lyssnande och empati kan överbrygga klyftan. Jag ska ha det i åtanke. Kommunikation är en så viktig färdighet. Det är det verkligen. Låt oss träna på att vara mer medvetna i våra konversationer. Överens om. Bättre kommunikation leder till starkare relationer. Lektion 19. Vikingarnas arv. Inte för att attackera, men även om vikingarna var kända som hårda krigare, byggde de också otroliga skepp och utforskade nya länder. Det är sant. De var mer än bara krigare, de var skickliga hantverkare och navigatörer. Tror du att deras arv ofta missförstås? Definitivt. Deras bidrag till prospektering och handel förbises ofta. Det är fascinerande hur historien kan förenkla komplexa kulturer till stereotyper. Sann. Vi bör gräva djupare för att förstå hela bilden. Låt oss lära oss mer om deras prestationer bortom striderna. Överens om. Det finns så mycket att uppskatta med deras uppfinningsrikedom och motståndskraft. Historien är full av överraskningar när man tittar bortom ytan. Lektion 20. Gratis retur. Låter bra. Erbjuder de gratis retur om något inte passar? Ja, det gör det. Det är en av anledningarna till att jag älskar att handla där. Det är en lättnad. Det tar bort stressen från online-shopping. Exakt. Du kan prova saker hemma och lämna tillbaka det som inte fungerar. Har de en tidsgräns för returer? Vanligtvis 30 dagar, men det är bäst att kontrollera deras policy för detaljer. Bra att veta. Jag kommer att se till att ha taggarna på i alla fall. Smart drag. Det är alltid bättre att vara förberedd. Tack för tipset. Jag är exalterad över att handla med självförtroende nu. Lektion 21. Lord Stacktons arv. Redan 1962 var det Lord Stockton, tidigare Harold Macmillan, som först lade fram idén om ekonomisk modernisering. Det är fascinerande. Tror du att hans idéer fortfarande är relevanta idag? Absolut. Många av hans principer om att balansera tillväxt och social välfärd diskuteras fortfarande. Det är otroligt hur framsynt han var för sin tid. Vad var hans största bidrag? Han betonade vikten av teknik och utbildning för att driva ekonomiska framsteg. Det är något vi fortfarande prioriterar idag. Tror du att hans arv är fullt erkänt?
Inte alltid. Hans arbete överskuggas ofta av senare politiska personer, men hans inverkan är obestridlig. Vi bör se över hans idéer och se hur de kan tillämpas på moderna utmaningar. Överens om. Historien har mycket att lära oss om vi är villiga att lyssna. Lektion 22. Helikoptertur. Helikopterns propellrar gick runt när jag steg på. Det var en så spännande upplevelse. Det låter spännande. Var du nervös alls? Lite, men piloten var väldigt lugnande och utsikten var värd det. Vad såg du där uppe? Staden såg otrolig ut, som en miniatyrmodell med små bilar och byggnader. Jag har alltid velat testa en helikoptertur. Hur länge varade det? Ungefär 20 minuter, men det kändes som att tiden flög iväg. Du borde definitivt prova det. Jag lägger till det på min bucketlist. Det låter som ett oförglömligt äventyr. Det är det verkligen. Låt mig veta när du är redo, så kan vi åka tillsammans. Lektion 23. Mormors vind. Jag blev glad att hon bad mig hjälpa till att städa hennes vind. Det är trevligt. Vad hittade du där uppe? Min mormor säger att hennes vind är full av skräp, men det är faktiskt en skattkammare av minnen. Upptäckte du något intressant? Gamla fotoalbum, vintagekläder och till och med några handskrivna brev. Det låter fantastiskt. Det är som att ta ett steg tillbaka i tiden. Exakt. Det har varit ett bra sätt att få kontakt med henne och lära sig om vår familjehistoria. Du bör dokumentera allt. Det är en del av ditt arv. Det är en bra idé. Jag ska börja organisera det i en klippbok eller digitalt arkiv. Lektion 24. Duty-free shopping. Är priserna i taxfree-butiker billigare än vanliga butiker? Det beror på varan, men de har ofta bra erbjudanden på lyxvaror och alkohol. Det är bra att veta. Har de ett brett utbud av produkter? Ja, du kan hitta allt från kosmetika till elektronik, beroende på flygplats. Jag måste kolla upp det nästa gång jag reser. Några tips för tax-free shopping. Jämför priser i förväg och vet vad du letar efter. Det är lätt att ryckas med. Bra råd. Jag ska göra en lista och hålla mig till den. Kontrollera också taxfree-gränserna för din destination för att undvika extra avgifter. Tack för tipsen. Jag ser fram emot att handla smartare på min nästa resa. Lektion 25. Vegetariska alternativ. Har de vegetariska alternativ på restaurangen? Ja, det gör det. Jag såg en mängd olika vegetariska rätter tillgängliga på menyn. Det är jättebra. Jag har försökt äta mer växtbaserade måltider på sistone. Jag också. Det är bättre för hälsan och miljön. Vilken är din vegetariska favoriträtt? Jag älskar en god grönsaksröra eller en rejäl linssoppa. Hur är det med dig? Jag är ett fan av vegetarisk sushi och falafelwraps. De är så smakrika. Vi borde prova de vegetariska alternativen tillsammans någon gång. Det är alltid kul att utforska nya livsmedel.
Överens om. Låt oss planera en middagsdejt och göra det till en vegetarisk kväll. Låter perfekt. Jag ser redan fram emot det. Lektion 26. Löparskor. Jag letar efter ett par nya löparskor. Några rekommendationer. Definitivt. Jag letar efter ett par med bra dämpning och stabilitet. Samma här. Har du något favoritmärke? Jag har haft goda erfarenheter av märken som Brooks och Asics. De är bra för långa löpturer. Jag ska kolla upp dem. Ska jag gå till en specialaffär för en montering? Ja, det är det värt. De kan analysera din gång och rekommendera de bästa skorna för dig. Det är smart. Jag vill inte sluta med något som gör ont i mina fötter. Exakt. Att investera i rätt skor gör stor skillnad. Tack för rådet. Jag ska besöka en butik i helgen. Lektion 27. Semesterplaner. Hur länge stannar du på din semester? Vi planerar att stanna en vecka. Hur är det med dig? Bara en lång helg, men jag hoppas kunna få ut det mesta av den. Vad står på din resplan? Utforska staden, prova lokal mat och kanske en dagsutflykt till landsbygden. Det låter avkopplande. Vi planerar att besöka museer och vandra. Trevlig. Det är fantastiskt att blanda kultur och natur. Exakt. Låt oss dela bilder och berättelser när vi kommer tillbaka. Handla. Ha en fantastisk resa. Lektion 28. Konstprojekt. Vi breder ut stora pappersark och använder färg eller kritor för att göra bilder. Det låter så roligt. Gör du detta ofta? Ja, det är ett bra sätt att varva ner och bli kreativ. Vad brukar du göra för bilder? Ibland landskap, ibland abstrakta mönster. Det beror på mitt humör. Det vill jag gärna prova. Det låter terapeutiskt. Det är det verkligen. Du borde vara med mig nästa gång. Jag vill gärna. Låt oss göra det till en vanlig sak. Perfekt. Konst och gott sällskap, vad mer kan vi begära? Lektion 29. Den modiga katten. Igår kväll jagade hon en spindel men var rädd att röra vid den. Det är så roligt. Katter är så nyfikna varelser. På natten kryper hon ihop sig i min säng med mig. Det är det sötaste. Ligger hon alltid med dig? De flesta nätter. Det är som att ha en liten lurvig rumskamrat. Det är bedårande. Väcker hon dig tidigt? Ibland, men jag har inget emot det. Hennes spinnande är så lugnande. Du har tur som har en sådan kärleksfull kamrat. Det är jag verkligen. Hon är min lilla skugga. Lektion 30. Den olympiska andan. Den olympiska sporten är verkligen internationell till sin natur, som de Coubertin skulle ha velat ha det. Å andra sidan är det också en plattform för att visa upp nationell stolthet och enhet. Sann.
Det är en vacker balans mellan konkurrens och kamratskap. Tror du att OS fortfarande lever upp till sina ursprungliga ideal? För det mesta, ja. De för samman människor och inspirerar till excellens. Det är fantastiskt hur sport kan överskrida gränser och kulturer. Exakt. OS påminner oss om vad vi kan uppnå när vi arbetar tillsammans. Låt oss hoppas att spelens anda fortsätter att inspirera framtida generationer. Överens om. Världen behöver fler stunder av enhet som denna. Lektion 31. Chockerande upptäckt. Jag blev chockad tidigare idag. Jag hade aldrig sett en katt dricka te förut. Verkligen. Det är så ovanligt. Katter undviker vanligtvis allt som inte är vatten eller mjölk. Jag vet. Den satt där och drack tit som om det var det mest normala. Kanske var det nyfiket eller attraherade av lukten. Katter kan vara så oförutsägbara. Jag tror att tusenfotingen som kryper i närheten måste ha distraherat mig först. En tusenfoting. Det låter som en händelserik dag. Det var det. Jag kommer aldrig att glömma åsynen av den där katten som smuttar på te så lugnt. Naturen har alltid ett sätt att överraska oss, eller hur? Absolut. Det är stunder som dessa som gör livet så intressant. Lektion 32. Hitta lösningar. Jag har fokuserat på att hitta lösningar på vissa utmaningar på jobbet, och det har varit riktigt givande. Det är utmärkt. Vilka prestationer är du mest stolt över hittills? Jag lyckades effektivisera en process som orsakade förseningar, och det har gjort en enorm skillnad. Det är imponerande. Det måste kännas fantastiskt att se dina ansträngningar löna sig på ett så påtagligt sätt. Det gör det. Jag har också arbetat med att förbättra teamkommunikationen, vilket har förändrat spelet. Kommunikation är så viktigt. Hur tog du dig an det? Jag introducerade veckovisa incheckningar och uppmuntrade alla att dela sina idéer öppet. Det är en fantastisk strategi. Det skapar en mer samarbetsmiljö. Exakt. Det är otroligt hur små förändringar kan leda till stora förbättringar. Lektion 33. Idéer för festkläder. Det är fest ikväll och jag vet inte vad jag ska ha på mig. Några idéer. Vad sägs om att testa en trendig jumpsuit? Den är snygg och bekväm för en utekväll. En jumpsuit. Det är ett intressant val. Jag har aldrig burit den förut. Det är ett bra sätt att sticka ut, och du kan tillbehöra det för att matcha festens atmosfär. Det låter kul. Tror du att en djärv färg eller en neutral ton skulle fungera bättre? En djärv färg skulle definitivt göra ett uttalande, men neutrala färger är alltid stilrena. Jag tror att jag går för något djärvt. Det är en fest, trots allt. Perfekt val. Du kommer att se fantastisk ut och känna dig trygg. Tack för förslaget. Jag är sugen på att prova något nytt.